Jag är helt klar med båda nu. Det är det sista ni har från mig, era skitsnackande horungar. Jag kallar det för fitter alltså, för du snackar som du skulle både väga och så alls. Sen har jag inte hört ett ord från din hals, men du fortsätter snacka som vi inte har någon chans. Sen får jag höra efter flera månader av tjat och du sagt att du skulle ordna den. Att Niklas som skrivkant en tjej en dump, att han patetiska fitta. Vad gör du själv? Det fan jag skriver inte nu, för jag vill ha ett svar. Vill bara skicka ett fuck you och spotta på din grav. Du kan sitta hemma och hålla käft i år och dag. Bryr mig inte med respekt för dig finns inte kvar. Du sa att du skulle svara men du ljög ett tag. Jag erbjöd dig hjälp nästan varje jävla dag, men nu är det slut för jag skiter i dig. Du får ersätta mig för den stulna tiden. Fitta. Och tro inte att jag sa er i början av misstag. Jag skulle ge en stor fuck you till dig också, Rickard. Men du är redan död, hör mig.